Ska träna tills jag kommer i form. Mitt mål är 70 kilo. Jag väger 84. Jag började den 10 december. Simmat. Jag drog till simhallen som ligger här i Stenungsund. Sundahallen kallas den. Och simmade 200 meter på liksom en vanlig simning alltså. Och så 100 meter på rygg. Sen simmade jag typ efter jag hade bilat en stund, så jag typ gjorde jag simmade jag typ några 200-300 meter på vanligt och så kanske 50 på rygg. Yeah, välkommen till ett litet tjockare liv. Den här är för alla tjockisister. Vän, här tar en cola, vi kan prova rapa alfabetet. Vi kan ju vara kungar, skita i magra ungar. Jag är så rädd om dig min vän, vill ej att du ska hungra. Så jag tog, jag åkte ner till Stockholm och då fick jag se glänsande Porsche och BMW. Men jag har en kärra som är bättre än dålig, en Volvo 142. Och bilen den går utav helvete, jag blåser om varenda BMW. Däcken och hundrarna jag går två. Solen skiner på blåa skin när jag åker bort från byn. Käppar här med 70 blåser om en Renault med min blåa 140. Sycamore. Hörru Becka, ska vi åka? Ja det ska vi, hämta duck. Hopp in i bilen, fyll på bränslet, tvätt på däcken.